ibyo ngibyo ntago mbitinaho cyane iyo byibutse nkagira ndishima nkaseka nkabona nyine abantu ruhande ubwo tukonya tukisubirirayo mu rusengero Jag tar mig som en liten tätt stor grupp. Men det är liksom väldigt hyggligt först att komma hit och möta henne. Väldigt stark jente. Så det är helt fantastiskt att hon tar vare på søskene sine. Sånn, og, nei, det er en helt annen virkelighet. Mm. Det er sånn at jeg nesten håper de ikke vet hvordan vi har det hjemme. Mm. Thank you.